Italia e degli scambi. Leone come anche Grazie.
Så länge jag står och trycker tillbaka, då är det liksom, det är ganska dödligt. Men om jag istället säger så här är människor, då ser jag att det är något jag har spannat. Eller hur? Jag kan inte vara i det här. Först här och sen här. Vi ser, någonting är ändå när jag har spannat. Jag kan inte göra så här. Jag kan liksom låtsas flytta på det. Så jag flyttar det lite. Sen brakar jag på. Tänk inte brakar på. Sen kom vi ut. Det här är en liten
bara flytta på den. Man håller på att jaga den excellensen. Det här ser lite roligt ut, men jag kommer att göra allt annat. Nu griper jag där, och så blir jag där. Så griper jag här först. Med det även om haken där i minst det där. Och så tar jag till den som finns. Jag har en god skolklocka på din namn. Det är god. Ni hjärtligt välkomna, jag lovar inte att ta fram bilen. I alla fall inte i början av passet.